Jag konstaterar att president Abbas har gjort det till sin livsuppgift att ersätta våldets väg med diplomatisk kamp för att nå ett slut på den israeliska ockupationen av Palestina. Så kommer Wallström och säger att jag har hört han ta avstånd. Inte en annan gång de senaste 2 månaderna, över 20 israeler döda, han tagit avstånd. På Fatahs officiella Facebook, så finns det här en bild med en kniv i ryggen på en jude där det står: här i Jerusalem, passa dig. På Fatahs officiella Twitterkonto, och det här är alltså bara någon månad sedan, så är det en palestinsk terrorist som spelar fiol på en kniv. En kniv som används dagligen nu för att attackera judar. Vi har en annan bild här från också Fatahs Facebook-konto. Den som har kontrolleras av Mahmoud Abbas. En bok från 1936 i Tyskland. Där det står: lita inte på en jude. Detta är alltså den 29 oktober 2015. Jag är ledsen, men det går inte att säga att Mahmoud Abbas är någon vän av fred. Wallström med flera måste förstå att Abbas han talar två språk. Ett till lättlurade politiker, där han påstår sig vilja tala fred. Och ett annat till palestinier, där han främjar, förhärligar och belönar terror. Och var du får dina uppgifter ifrån, det vet gudarna bara.